Sådär då, hej och välkomna till ett nytt klipp på kanalen. Idag ska vi åka tillbaka till Stentjärn och kampa. Det blir väl lite flugfiske ikväll. Sova i tält, tältpremiär för i år. Så vi syns där! Sådär då, touchdown! Abborrfän. Jag har aldrig varit här förut, men fan, det här ser inte så jävla dumt ut ändå. Sovplats. Någonstans rakt in. Där i skogen, tänker jag. Där blir det. Sådär då, det var lägerplatsen upprättad. Typ 10 minuter senare, något sånt. Det gick fort som fan. Sådär, dags att brassa lite käk. Och prata lite med fiskekontrollanten. Det ska tydligen vara rätt okej fiske nu. Vi får hoppas det går på någonting under kvällen. Det vore roligt faktiskt. Som sagt, det vakar så inåt helvete, men det finns väl inga garantier i fiske. Ja, då har man brassat lite käk där. Inte fått någon fisk än. Det har kommit lite mer folk. Så det sitter väldigt få gubbar tvärs över sjön. Men annars är det jävligt lugnt. Nej, men vad säger ni hörni? Vi tar väl en liten titt i mitt tält. Yes, här har vi ju såklart tältet. Och här inne finns ju Alex. Liggunderlag. Komfortabelt. Rymligt, så inåt helvete. Vatten, monster, kex i choklad, djungelvrål, powerbag, smör. Här inne ska jag krypa till kojs i natt alltså. Fy fan vad skönt. Förstå att vakna upp till det här imorgon bitti. Det är fan inte så jävla dumt ändå. Tack Gud för att du skapar naturen. Jag följer kanske inte riktigt en kväll jag tänkte lägga så mycket energi på det alltså. Faktiskt fiske, utan ikväll vill jag fan vara ute i skogen och sova. Som sagt, riktiga fiskedagen blir imorgon, men imorgon blir det nog ingen filma. Imorgon blir det bara mysfiske. Men vi går en liten bit i skogen. Nu är jag gubbfan mitt emot honom. Ska jag höra den spjällra låta. Vi måste springa och kolla. Jo då. Fy fan. Bra size på den. Det här är ju inte helt jävla dumt om man ska vara ärlig. Fy fan, här kommer man sova gott. Lite dricka, lite ryggsäck. Jävligt rymligt tält. Särskilt för det är liksom typ ett tremannatält. Men... When I was a child, my parents took me to the circus to see the flying trapeze, the acrobats and jugglers. Who juggled with fire. My favorite was the man who walked the high wire. Det är något så jävla speciellt med eld. Det är inte bara att det ger värme. Eld är som, och min son upplever jag det så att när jag är ute och jag får värmen av en eld, så är det som att mina batterier laddas på fullt igen. Den här elden här skulle räcka för mig som anledning att sitta här. Det hade inte behövt vara en sjö. Det hade inte behövt funnits fisk. Jag hade inte behövt en kamera. Jag hade inte behövt någonting. Så länge jag hade haft den här. Och det är så jävla starkt. Då så.
Låt mig berätta en liten historia för er. Förra sommaren, i augusti, så åkte jag och en av mina goda vänner Morgan upp till Lofsdalen, som ligger i södra Härjedalen. Vi skulle fiska öring, och jag visste att det fanns mycket björn. Jag visste inte hur mycket björn. Det enda vi kunde prata om de första 3 dagarna var om hur mycket jag ville se en björn. Föreställ dig att få se det där mäktiga djuret i det vilda. Föreställ dig. Jag föreställer mig att se björnen på ett avstånd av 30-40 meter. Liksom bekvämt, jag kan titta på den en stund och kanske ta något kort. Perfekt, eller hur? Men riktigt så gick det inte till. Jag kom ut på en grusväg som ungefär så här högt gräs på. En övergiven grusväg. Jag går och sjunger på när kärleken förde oss samman av Ulf Lundell. På grund av att inte överraska en björn. Ut ur buskaget på min vänstra sida så springer en stor björn ut. Förmodligen 200 kilo. Nej, jo 200 kilo kanske. Bara rakt ut på grusvägen framför mig. Staplar till. Tittar på mig en gång. Och fortsätter vidare in i skogen. Om 2 veckor så åker jag tillbaka till Lofsdalen. Kommer jag lägga en hel dag på att leta björn. Och det kommer komma i ett senare klipp om ungefär en månad. Sen så vi har en natta. Haglös säcken. Mössa. Och den här lilla grejen. Vi hörs väl imorgon. Godnatt. Kör det. World of black and grey. But with a piece of you I can introduce a you. Brings colors once unknown. A warm resounding tone that is you. Så skulle man vilja starta de flesta morgnar, va? Fy fan. When the next great war comes, comes as we know it must. And the government says it's time for every citizen to go and fight to the death. To fight for our liberty, fight for democracy, fight for freedom and peace. But it's not nation against nation, it's station against station. And where you will die is determined by where you were born. Så då, då var den här filmen slut. Tack för att ni har tittat. Kom ihåg att gilla, kommentera och prenumerera så vi ses i nästa klipp. Hej! Nation against nation, it's station against station. And where you will die is determined by where you were born.